ska boka. Hej då, kom till på mig.
De kommer ju vara nybjudna föräldrar. Nästa måndag. Jag ska ta mitt körkort innan det här året.
annars. Started the production in the second half.
flyttar vi. Ja, nämligen så. Om han skulle vinna. Thank you.
De har utrymme, man kan inte ta fram. Jag vet inte, vad gör jag ska skylla? Man kan inte gå runt, det är galet. Va? Det är galet. Och börjar. Fejka, typ. Thank you.
jättesynd för dig. Men jag skickar det. Ja. Gracias.
Super.